Kör Jakob. Nu är vi på väg till Furusdalen. Äntligen. Klockan är 10 så vi kommer nog fram 11, 12, 1, halv 2. Hallå, det är jag som kör. Okej, okay, så vi är hemma, vi är framme vid 3. Vi kommer komma fram klockan 3 och ja, imorgon är vi i Furusdalen. Vi har ett announcement to make. Ja, we have a big announcement. Oh, är det, is it that announcement? It's the announcement. Tänd lamporna. Oj. Oj, Jakob, är du redo? Jakob Eriksson är Skata Rider! Yes. Hur känner du, Jakob? Det är kul. Det är kul. Tack, eller vad, jag vet inte vad man ska säga. Jag fick handsvett i alla fall. Kul. Jag blir glad. Här. Kul. Oj. Nu är klockan typ 1 någonting. Klockan är... Och du har kört hela vägen. Nu är vi här på Hotell Funäsdalen. Vi trodde vi skulle komma fram klockan 3. Vi kom fram 00:23. Allt 2 trodde vi. En timme tidigare. Det här blir spännande. Det här är det alltid är roligt. Vad tycker ni? Jag är nöjd. Det är IT-hörnan och skidskor. IT-hörnan. Skidskor. Alltså ni kan ju bara tänker vi fyra män, ungdomar. Vilken odör av fuktig svett ungdom det kommer lukta här inne. Mm. Men nu är vi redo för att sova. God morgon allihopa. God morgon. Oh, jävlar, okej, vi hade ju bråttom till frukosten. Det stängde tydligen. Spring till frukosten. Åh nej. Jag springer. Oh, jävlar vad snabbt det här. Kolla, vilka ben. Här är vi för private frukost. Ja, kolla här. Vi fick vår egna utrullna frukostbuffé. Snällt av dem. Det är alltid tärligt. Ja. Bara för att vi är så långsamma. Jakob, här har du lite hela. Det regnade ju när vi åkte från Åre. Igår? Nej. Det var inte så svårt att åka därifrån. Mm. Vi har käkat frukost. Det var supergott. Nu ska vi hämta våra liftkort. Ja. Och sen ska vi ut i backen. Här är vi nu. Här är vi. Ja. Vi går på gondolen nu. Och så här är de ju åt förut. Ja. Det går ju att åka hela vägen inte byn nu då. Jävlar vad fan. Det här. Gud vad de är trevliga här på Furusdalen. Vet du vad som hände precis eller? Jag bara, men alltså det skulle vara kul. För vi tar ju oss från Åre till Furusdalen i filmen. Med bilen. Då skulle det vara kul att köra upp direkt. Bara rakt upp på berget med bilen. Han bara, ja. Kolla med er sponsor Werners då. Så kollar vi med pistkillarna. Det vore ju hur coolt som helst. Kör upp i bilen på berget. Fatta vad roligt. Men då syns vi i backen då. Ja. Kör slabam. Slabam. Ja, det här känns inte som Sverige. Det känns som Alperna. Det är bara för den här solen och den här coola liften vi står i. Jävlar vad vackert det är, grabbar. Vi har sett poolen ikväll. Vi ger Furusdalen 10 stjärnor och sen så... Får vi se om den håller sig. Sen, ja, så ser vi om den håller 10 stjärnor när veckan är slut. Ja. Vad är det som har hänt, Oskar? Ingen aning. Bindningen är lite sned bak. Den är helt sned. Ja, men testa och... Fucking lord! Oh my god. På riktigt! Är frågan om du kan få låna ett par då? Ja. Ska du ta niften, Lera? Stackaren. Han kom upp och han kom ner i alla fall. Ja. Hejdå! Nu så ska vi leta efter hopp hela dagen och så ska vi börja filma imorgon. Det finns många bra ställen. Ut där på krönet här på vänster sida kommer jag ihåg att vi flög riktigt bra. Är det bara jag som längtar till poolen och bastun eller? Ja,
Nej, inte riktigt än då. Nej, inte än? Nej. Okej, vi får skratta lite till. Lite till. Sen bacon, pasta, pesto, parmesan, bastu och pool. Det är väldigt roligt att vi drar verkligen. Det är bara 3 timmar bort, Jakob. Ja. Och det är så här stor skillnad. De blev ju jättebreda. Ja, men det var ju typ fantastiskt att de förra skidorna gick sönder. Det gick ju ner till hand. Och så bara, ja det är vi, ja det är Skata Sweden. Han bara, ah! Oh shit! Du ska åka på mina skidor. jag åkte hem med honom, han bor här borta. Så åkte vi och hämtade 2 par skidor. Han ville att jag skulle börja och testa de här. Det här är ju Movement. Ja, det är Movement. Ja, och han är ju dispositör eller vad heter det. Aha. Ja, så han bara, fan! Jag letar ju för ambassadörer. Jaha. Ja. Så nu har jag hans nummer. Vi ska snacka mer sen när vi kommer tillbaka. Jag tror att vi ska åka på sådana här skidor. Vi ska köpa sådana här. Jävlar vad coola du är. Där. Då ska vi peka. Där ska vi åka full fart. Dit. Och göra ett varsitt trick. Och sen svänga nu ut till vänster, typ där vid Elis. Och göra till grejs. Ett hopp. Ja. Shit vad kul det var! Jävlar vad kul! De var duktiga. Kommer bli fett det här. Störda hopp de ska göra, eller liksom... Nej men jag förstår, det är så hårt. Jag fattar inte hur de vill göra det här i pisten. Det är jättehårt och... Nej. Usch. Ja, det är ju bra fart. Oj, jävla visigt. Hur kändes det? Ja men, med dubbla eller lite mer dubbla farten så blir det kul tror jag. Ja. Man flyger ganska länge. Jag tappar skidan. Tjenare. Jag var uppe och tappade mina skidor, men hittade ni inte? Ja, jag såg ingen skida där uppe. Var någonstans ramlade du då? Vi trodde ju du tappade skidan när det låg ett par skidor här. Jaha. Vad han gjort? Nej, han har ramlat. Och tappat skidan. Den har vi åkt ut i skogen. Så vi hjälper väl till lite. Ja, vi får lite. Hittar du den? Elis hittar den. Ja! Ah! Oh yeah! Boom! Tja! Man hör inte nu. Va? Vi har klart, Elis! Vad hör man inte? Nej, men ni pratar så tyst. Va? Okej, nu är vi hungriga. Vi är jättehungriga. Så vi får åka ner och äta mat och lounge. Ja. Det blev ganska sent i år, så vi är lite trötta och hungriga. Vi har hittat några bra flyg, så vi är nöjda med dagen. Och jag är iskall om fingrarna för att jag går inte ut och filmar. Då förtjänar du att bada lite bubbelpool. Mm-hmm. Med Jakob. Ja. Oj, oj, oj! Oj, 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 oj! Okej, vi har suttit här i typ 3 timmar och redigerat, medan Elis och Jakob har badat. Och nu vill vi också bada, så nu drar vi till dem. Okej, men du springer med och badar! Åh, vad styggt! Det här ser man nästan aldrig i Sverige. Så här coola berg! Jävlar, hela toppen lyser. Det ser ut som en alptopp. Mot badningen, fortsätt! Men vart ska vi? Är det inte här? Ja, men vi springer förbi ingången. Ingången är typ... Oh, vi ska tillbaka, Erik! Badningen. Jaha. Ah. Är den neråt? Neråt. Tack. Spring. Okej, jag springer. Oh, undress yourself. Det är så jobbigt. Undress yourself. Okej, nu ska vi se vad de gav oss för kläder. Och bara bada i. Hallå. Kom ihåg att duscha igen. Ja, vad är våra badkläder? Var? Kom så ska vi visa. Är det där badkläderna jag gör då? Nej. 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 Nej.
Va? Varför ska vi ha dem här, Monica? Nej, det här var inte snällt. Det här var inte snällt då. Dag det var! Svunesdalen behåller 10 stjärnor! Glöm inte att prenumerera! Hejdå!